I den här laborationen ska vi lära oss att använda en spektrometer. Och då ska vi ta och börja med att ställa in den så att den går att använda. För de flesta sakerna här, pilla inte, så blir det absolut bäst. Men vi behöver ta och ställa in här borta och här borta. Så vi börjar med kikaren där man kikar in. Här kikar man in. Vi kan vrida bort den så att ni ser. Här kikar man in. Och då tittar jag på någonting som är på långt avstånd. Och så ställer jag in skärpan med den här. Och när jag tycker att det är bra skärpa på långt avstånd, då pratar vi kanske 20, 30, 40, 50 meter. Åtminstone i alla fall. Att titta ut genom ett fönster är väl en bra idé. Bra skärpa på långt avstånd, då är vi färdiga med den här. Och då låter vi den vara sen. Därefter så ser vi till att de är på en rak linje. Så att man kan titta från kikaren här då. In hela vägen igenom. I änden nu så sitter det en liten öppning. Den kan jag justera med den här skruven. Jag kan göra öppningen stor, jag kan göra den liten. Vi håller den till någonting lagom. Vi ska strax ta och finjustera den här. Här har vi då på samma som den. Så kan vi justera den här. För att vi ska få en skarp rektangel som syns när jag tittar genom hela alltet. Så nu tittar jag genom hela. Och jag ser en skarp rektangel här borta. Det stämmer bra. Jag justerar så att den här lilla skruven så att det blir ett smalt streck istället för en rektangel. Så nu har jag ett smalt streck. Och därför att när jag sen kopplar in ett ljus till det här, någon ljuskälla, så kommer det att bli väldigt, väldigt starkt ljus om jag inte gör någonting åt det. Så jag måste ha en smal öppning för att kunna få fina linjer. Jag tar mitt gitter. Här står det 600 linjer per millimeter. Kan vara bra att hålla koll på. Och så kopplar vi in det. Sätter i det i hållaren här. Och jag har en lampa som jag har förberett. Den här är... Man får vara lite försiktig med den. Ni ser den lyser fint gult här. Gul-orange sken. Det här är en natriumlampa. Det är därför det står NA här uppe. Och då sätter jag den i närheten. Så att jag kan titta på det ljuset. Och skulle jag nu titta rakt in i mitten på centralmaximum, då skulle jag inte se särskilt mycket. Men tittar jag en bit ifrån centralmaximum, jag kommer ta och mäta det här nu. Jag kan titta på vad jag hittar på istället. Så ska jag hitta två gula linjer. Ska försöka få så att ni kan se bild på de här också sen. Så jag sätter ett kryss som jag har mitt emellan de två gula linjerna. Och det är för att kunna kalibrera det här. Jag läser av på min skala som är här. Där står det just nu 154,1 grad. Så alltså 154,1 grad. Det var ena sidan. Då går jag till andra sidan. Jag roterar den här förbi mitten. Och lika långt åt andra sidan. Jag vet inte vad mitten är och jag bryr mig inte riktigt heller. Nu ser jag de orangea dubbellinjen igen. Och då sätter jag in mitt kryss mitt emellan de två. Jag ska räkna ett medelvärde på de här två linjerna sen. Och då fick jag ett värde på min avläsning här. Som blev 196,0 grader fick vi på den sidan. Då kan vi bekräfta att det här gittret vi har, då kan vi beräkna hur många linjer det egentligen är per millimeter. Och så förhoppningsvis kan vi bekräfta att vi har 600 linjer per millimeter. Så det är första delen av det här. Vi har nu kalibrerat allting och hoppas att det fungerar bra. Nu har jag bytt ut lampan mot en okänd lampa. Vi ser att den har väldigt fint blått ljus. Och den har även nummer 2 på sig. Så okänd lampa nummer 2. Kan vara bra att ha med i labbrapporten. Då kopplar jag in. Sätter dit min spektrometer igen.
Och så ska jag mäta. Så vanligtvis gör man det här när det är nedsläckt och då ser man saker betydligt bättre. Men jag har valt en lampa där vi kan se i alla fall 4 tydliga linjer även nu i dagsljus. Så det ska förhoppningsvis gå bra. Så blir det lättare för mig att spela in det här. Jag har inte nämnt än, men allting jag kommer titta på och har tittat på innan natriumlampan är ju i första ordningens spektrum. Så i första ordningens spektrum är vi hela tiden egentligen. Då behöver vi inte fundera på något annat. Jag ska ta och titta lite vad jag har för linjer. Så återkommer jag. Och här ser jag då en mörkblå, en ljusblå, en grön och en röd linje. De är tydliga för mig. Och då ska jag så gott jag kan försöka fylla i vad det här är för vinklar. Så berättar jag dem för er. Resten behöver ni ju räkna på. Men jag börjar med den mörkblå linjen och är nu på högersidan här. Så den mörkblå linjen försöker jag sätta in mitt kryss på. Så att den är precis på, så blir det bäst värden för er. Så nu är vi på mörkblå linjen. Och den mörkblå linjen har 191,5 grader. Alltså 191,5 grader på den mörkblå linjen. Då går vi vidare till den ljusblå linjen. På den ljusblå linjen har vi 191,9 grader. Alltså 191,9 grader på den ljusblå linjen. Vi går vidare till den gröna linjen. Lite svårt att se det här siktet nu när det är dagsljus. Men ni får räkna med lite felmarginal sen när ni tittar i tabellerna. Så det gröna ljuset har jag på 9 igen. Så 192,9 grader för det gröna ljuset. Då går vi vidare till det röda ljuset som ligger en bra bit bort. Jag har svårt att se om det finns några andra ljus för tillfället. Men det röda i alla fall hamnar på 198,0. Så det röda 198,0 grader. Då går jag till vänstersidan och letar upp alla de här linjerna igen. Och vi börjar då med den mörkblå linjen. Den mörkblå linjen är på 158,6 grader för den mörkblå linjen. Vi har den ljusblå linjen på 158,1 grad. Alltså 158,1 grad. Och sen har vi den gröna linjen på 157,0 grader. Spännande. 157,0 grader alltså på den gröna linjen. Och slutligen den röda linjen. Den var väldigt svag på den här sidan. Den är på... Fick jag bara jämna på den här sidan. Vad spännande. 152,0 grader.
Alltså 152,0 grader på den röda. Det var de fyra stycken som jag kunde hitta. Och jag hoppas jag läst av dem någorlunda korrekt. Så får ni berätta för mig. Vad är det här för någon lampa som ger ett så underbart blått sken?